huvudsats och konjunktioner, sfi, b, c och d. Här är en huvudsats. Klaras mamma köpte medicin på apoteket förra veckan. På första plats är det subjekt i den här huvudsatsen. På andra plats måste det vara verb. På tredje, fjärde och femte plats så kommer det här objekt, plats och tid. Man kan också skriva meningen så här. Förra veckan köpte Klaras mamma medicin på apoteket. Då börjar huvudsatsen med tid. På andra plats måste det vara verb och ihop med verb subjekt och sen får det andra komma. Objekt. Plats. En huvudsats, den bygger man så här. Första platsen är fri. Det kan vara subjekt eller tid som ni ser här. På andra plats måste det finnas verb och verb och subjekt. De står ihop. Den här meningen börjar med subjekt och då blir det subjektverb i den här meningen som börjar med tid så blir det verb, subjekt, men de står ihop. Här har vi meningarna igen och vi kan skriva på det här sättet. På apoteket köpte Klaras mamma medicin förra veckan. Den här huvudsatsen börjar med plats. Sen kommer verb, och subjekt ihop med det, objekt, och sist tid. Tid kan man ha först i en huvudsats eller sist. Och Verb och subjekt står ihop. Som ni ser så är den första platsen fri. Det kan vara subjekt eller tid eller plats eller något annat. Men den andra platsen, där måste det vara verb. Och vad verbet och subjektet, de måste stå ihop. De är ett par. Om man har ordet inte, alltså satsad verbial, så är det så att det kommer efter paret. Verb och subjekt ihop. Sen kommer inte. På apoteket köpte Klaras mamma inte medicin förra veckan. Efter paret, verb, subjekt. Kommer inte. eller om paret är subjektverb. Efteråt kommer inte. Klaras mamma köpte inte medicin på apoteket förra veckan. Här har vi två huvudsatser, huvudsats 1 och huvudsats 2. Förra veckan köpte mamma medicin på apoteket. Klara hade ont i öronen. Man kan binda ihop två huvudsatser med en konjunktion. Förra veckan köpte mamma medicin på apoteket för Klara hade ont i öronen. Vi kan börja med den här huvudsatsen. Klara hade ont i öronen. Mamma köpte medicin på apoteket förra veckan. Då måste vi ha en annan konjunktion. Klara hade ont i öronen så Mamma köpte medicin på apoteket förra veckan. I den första huvudsatsen så är det subjekt först och i den andra huvudsatsen i det här exemplet så är det också subjekt först. Men vi kan också skriva så här. Klara hade ont i öronen, så... Förra veckan köpte mamma medicin på apoteket. Här ser vi att huvudsats 2 börjar med tid. För vi vet ju att den första platsen i en huvudsats, den är fri. Och sen måste det komma verb och subjekt. Det är samma system i huvudsats 1, första plats fri, och sen verb. Och samma system i huvudsats 2, första plats fri, andra plats kommer verb och verb och subjekt ihop. Här har vi några fler exempel. Förra veckan flyttade familjen Ek så nu bor de inte i Lund längre. Första huvudsatsen här börjar med tid. Och sen kommer verb och subjekt. I huvudsats två... Den är också fri på första platsen Och andra plats måste ha verb. Det är samma system i huvudsats 1 och huvudsats 2. Och vi ser att huvudsats 2 börjar med tid. Och sen kommer verb och subjekt ihop. Och vill man ha ett satsadverbial till exempel, inte, så kommer det efter paret verb, subjekt. Det är samma system i huvudsats 2 och i huvudsats 1. På söndagen regnade det hela dagen. På kvällen började det blåsa. Här kan vi binda ihop huvudsatserna med konjunktionen och. Den första huvudsatsen, där börjar det med tid. Sen kommer verbet, regnade och så subjekt. Den andra huvudsatsen börjar också med tid och sen kommer verb. Och den här har två verb, verb 1 och verb 2, började blåsa. Verb 1 är ett hjälpverb och verb 2 är huvudverb. Och då ser vi att det är verb 1 och subjekt som står ihop. Det är de som är ett par. Efter paret sen så kommer verb två och det andra. Här har vi ett exempel till. Eva måste jobba idag. Imorgon ska hon inte arbeta. Här passar konjunktionen men, för att det är en motsats mellan Eva måste jobba idag men imorgon ska hon inte arbeta. Den första huvudsatsen börjar med subjekt. Och här finns också två verb. Hjälpverb, måste. Och huvudverb, jobba. Alltså verb 1, verb två. Den här huvudsatsen börjar med plats. Och här finns det också två verb. Verb 1 och verb två. Ihop med verb 1, alltså med hjälpverbet, där står subjektet. Det är de som är ett par. Om man har ett satsadverbial, som här inte, då kommer det efter verb 1 och subjekt. Om vi skulle ha ett satsadverbial i den första huvudsatsen, ja, då skulle det komma här efter paret subjektverb. Vi vill kanske ha just kanske. Eva måste kanske jobba idag. Det är alltså samma system i huvudsats 1 och huvudsats 2. Här har vi några fler exempel. Vi drar kaffe hos våra grannar och sedan gick vi hem. Ordet och kan binda ihop huvudsats och huvudsats, men det kan också binda ihop ord. Vi fick kaffe och kakor hos våra grannar. Här binder och ihop kaffe och kakor. Vi drack kaffe och åt kakor hos våra grannar. Det binder ihop ord med ord. Här har vi två huvudsatser med konjunktion. Vi drack kaffe och åt kakor hos våra grannar, så vi var mätta hela dagen. Det här är huvudsats ett. Det här är huvudsats två. Och de binder vi ihop med en konjunktion. Det här ordet och, det binder ihop orden, drack kaffe och åt kakor. Det binder inte ihop huvudsats. Nu repeterar vi. En huvudsats bygger man så att den första platsen är fri. Och på andra plats ska det finnas verb. Om det finns verb 1 och verb 2 så är det verb 1 alltså hjälpverbet som står på andra plats. Och verb, ett och subjekt, de står ihop, de är ett par. Efter paret kommer inte, eller något annat satsad verbal, till exempel kanske, sällan, ofta, ibland. Man kan binda ihop huvudsats med huvudsats. Då använder man en konjunktion. Filmen var jättedålig, men vi tittade på den ändå. Det finns fyra vanliga konjunktioner och, men, för, så. Lär dig vad de betyder. Tack så mycket.